Vi ska i den här videon titta på koordinatsystem. Och som ni ser så har jag ritat upp lite grann här. Vi har det som ska föreställa standardbasen, svarta vektorer, och sen har vi två stycken röda vektorer som är då en annan bas. Så vi har alltså en standardbas som är S, och den består då av vektorerna E1 och E2. Och som vanligt så är det då 1,0 och 0,1 som de kallas då. Och sen har vi den här röda basen då som har vi, som jag kallar för A. Och den basen A, den har basvektoren A1 och A2. Och jag preciserar inte den närmare här. Okej, så koordinatsystem, det är ju någonting som alla brukar höra talas om från gymnasiematematiken. Och det vanliga koordinatsystemet, det är ju ett sånt här rutmönster. Och det byggs ju upp då så att varje sån här linje då, det är då ett steg längs våra basriktningar. Så här har vi 1, 2, 3, 4 i x-led, och sen har vi motsvarande sak i y-led. Och de här heltalen då, det är då ett helt steg. Den här vektorn har en viss längd och så upprepar man den. Stegar man fram längs med steglängden 1, som är den här vektorlängden, så får vi de här linjerna. Sen är det ju så att man kan ju tänka sig att dela in varje ruta i mindre delar. Så att i varje ruta så finns det ju ett tiondels rutmönster om vi vill. Så det är det vanliga koordinatsystemet. Men om vi har en annan bas så ser det inte riktigt ut så där, utan då ska man gå parallellt med de andra basvektorerna A1 och A2. Och då får man, som ni ser, ett snett rutmönster. Men det är samma princip, alltså man går parallellt med, man går längs de här linjerna. Så för att komma hit bort så går man två steg kanske i A2s riktning och så två steg i baklänges längs A1. Så det är då koordinatsystemet för basen A. Okej. Nu har jag ritat in tre stycken punkter här och tre positioner i planet, och ska vi se hur beskrivningen av de här punkterna ser ut i de olika koordinatsystemen. Så om vi börjar med standardbasen då, så har vi punkten P1. Vad kan vi läsa om den då? Ja, det ser ju ut att man får gå tre steg i x-led och så kanske 0,8 steg i y-led. Så att beskrivningen i standardbasen, den kunde vi skriva då som, vad sa vi nu? Ja, 3,7 kanske, 3,6 steg och 0,8 i standardbasen. Och så skriver jag då S, jag har sådana här parenteser, och så skriver jag S för att markera att det här är, de här siffrorna hör ihop med standardbasen. Och det är det här som vi brukar skriva
med krokiga parenteser. Om vi har vektorer utan någon basmarkering så här, då är det underförstått att det är standardbasen som det syftas på. Okej, men låt oss se hur ser det ut i vår andra bas då. Vad blir P1 där då? Ja, det ser ut som att den ligger 0 steg i A1s riktning, men 2 steg i... Så den heter 0,2 i basen A. Så den punkten ser enklare ut om vi använder det krokiga koordinatsystemet. Okej, så titta på P2. Det är den här punkten här uppe. Jag skriver P2 här. Den får tydligen... Ja, den skulle kallas 0,2 i standardbasen då. Och i basen A så blir det inte riktigt så. Utan då blir det... Ja, kanske vi får gå baklänges längs A1. Och det ser väl ut att vara ungefär ett steg. Inte så noga här. Minus ett steg i A1s riktning. Och vad blir det i A2s riktning då? Ja, man får tydligen gå 2 steg. Nej, jag vill säga 1,5 steg. Så det är 1,5 i basen A. Och sen... Så har vi den här punkten P3. Vad blir den då? P3. Ja. Den ser väl ut kanske att vara ungefär 1,5. 1,5. Den heter 1,5. 1,5 i standardbasen. Och i basen A så. Så vad blir det då? Då får vi se. Ja. Kanske är ett halvt steg baklänges längs A1, så det är minus 0,5 och sen 1,5 steg i A2s riktning. Så det är alltså koordinaterna för punkten P3 i nasen på basen A. Okej. Så låt oss nu se vad vi kan säga om det här. Först kan vi se att om vi tar en punkt, vi tar den här P3. Och P3 svarar emot, det är ju ortsvektorn då som vi tänker på då. Ortsvektorn från origo till punkten P3. Den vektorn, det är en vektor, den har en viss riktning. Och själva vektorn, den är inte beroende av något koordinatsystem. Den pekar åt det håll den pekar helt enkelt. Men vi ser att när vi väljer en referensram så får vi olika saker. Så de heter olika beroende på vilket språk eller vilken referensram vi använder. Så samma vektor har olika uttryck i olika referensramar. Och sen kan vi se en annan viktig sak. Det är att vi ser den här de ser snarlika ut. Så får man koordinatvektorn 0,2. Och inget mer, då är det oklart vad som menas egentligen. För att den första 0,2, den här P2, det är den här vektorn.
Det är den vektorn. Och den andra 0,2, det är den här vektorn. Den där punkten. Det är två helt olika vektorer. Så här är det väldigt viktigt att man noterar vad är det för referenser om vi rör oss i. Vi har en vektor. Men vad är bassystemet? Vilket språk använder vi när vi säger det här? Vad menar vi egentligen? Och det här är ju väldigt viktigt. Och då behöver man, eftersom nu samma vektor har olika uttryck, så vill man ju hitta sätt att gå mellan de här två olika systemen. Hur överför man en beskrivning, en vektorbeskrivning i standardbasen till att beskrivas i basen A? Och hur gör man tvärtom? Man har en vektor beskriven i basen A. Hur ser den beskrivningen ut i standardbasen? Och allmännare, om man har två stycken icke-standardbaser och så har man koordinatvektorer uttryckta i de här, vi har en bas B och så en bas A, hur uttrycker vi koordinatvektorer? Hur överför vi beskrivningarna mellan de här två bassystemen? Och det är de här sakerna som vi ska, kommande videor ska reda ut, försöka ge en inblick i.